Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om det hetaste liksom samtalsämnet just nu och årets och alla års viktigaste hudvårdspryl. Vi ska prata solskydd. Och solskydd är en av de viktigaste sakerna, det är den viktigaste delen i din hudvårdsrutin. Så om du inte använder solskydd, då borde du använda solskydd. Det är bara så. Och jag vill börja med att säga att nej, det är inte... Det är väldigt få solskydd på marknaden som är hormonstöttande. De flesta solskydd nu för tiden har också såna här korallrevsskydd i sig, så att de är typ som den här, jag bara säger det, Ocean Conservancy. Conservancy, så heter det tror jag. Alltså att det inte skadar. Alla såna här gamla myter. Det är jätteviktigt att använda solskydd, både för utseendets skull med rynkor, pigmentfläckar etc, men framförallt för hudcancer. Alltså det är extremt hög risk att man någon gång i livet kommer att få hudcancer i någon form. Och det är väldigt allvarligt. Och idag ska vi prata om mina favoritsolskydd. Det första vi ska prata om, och nu tar jag bara ett random solskydd här. It doesn't matter, I'm just gonna use one. Och sen ska jag visa er hur mycket solskydd man ska ha. Till ansiktet, halsen och början av dekolletaget här uppe så ska man använda ett finger, två finger och tre fingrar utav en stark stråle solskydd. Och nu, jag har ju redan smink på mig, jag har redan solskydd på mig nu, så nu ska jag ta det här på kroppen bara. Det här är bara för att jag ändå ska ut, sen så kan jag lika bra utnyttja det här. Det är jätteviktigt att använda tillräckligt mycket solskydd för att få ett fullvärdigt skydd. Om du inte tar tillräckligt stor mängd, och det spelar ingen roll egentligen om det är i din foundation, dagkräm, ett eget solskydd. Det är mängden det handlar om. Alla solskydd som det står SPF 15, SPF 50, SPF 25, whatever, har testats på samma sätt. Så du kan använda... Du kan använda så mycket foundation om du vill, men då måste du se till att den mängden är på ditt ansikte. Så det är väldigt viktigt att ni använder rätt mängd. Och jag fattar att det kan kännas som att gud, det kommer inte jag använda. Men om du vill ha ett fullvärdigt skydd, så använd det. Och jag har några riktiga budgetfavoriter här om man känner att man vill slösa på, eller verkligen inte känner att man liksom snålar med solskydd. Och jag har några dyrare för de som har plånboken för det. Men generellt så tycker jag om alla solskydden som jag kommer prata om. Och jag har en inte så acne-prone hud. Alltså jag får inte acneutbrott, men jag får väldigt lätt kloggad näsa och porer här nere liksom runt hakan. Så jag kan lätt få såna här typer av blämmor. Och det får jag väldigt ofta utav solskydd om jag inte tvättar mitt ansikte ordentligt. Och det är den största boven när det kommer till solskydd. Extremt många människor bara, nej jag kan inte använda det för att det kloggar igen, eller jag får acne etc. Och det kan du få av olika typer utav solskydd, absolut. Men det viktigaste är att man dubbelrengör på kvällen, att man tar någon typ av oljebaserad som löser upp allting, och sen tvättar du med en vattenbaserad rengöring. Jag har flera hudvårdsvideor där jag pratar om vikten av dubbelrengöring. Det är jätteviktigt att rengöra huden ordentligt. Jag skulle säga att det är det andra viktiga steget efter solskydd, och de i kombination är så himla bra, så bra. Nu ska vi börja prata om mina favoritsolskydd. Jag tror att jag börjar faktiskt med kroppen. Och då har jag tre stycken favoriter som jag använder just nu och tycker väldigt mycket om. Det första är den här Protecting Milk ifrån Garnier. Det är deras Ambre Solaire-serie. Garnier gör överlag extremt bra solskydd. Den här finns i SPF 30 och 50. Jag använder alltid 50. Den är lätt i konsistensen som en mjölk. Nu kommer inte jag kunna ta ut alla solskydd här, men jag vill bara visa skillnaden lite. Att den har en mjölkkonsistens och den sjunker in i huden relativt fort. Den är inte speciellt oljig och den är inte heller speciellt illaluktande. Många solskydd luktar just det. Solskydden här har någon liten typ av parfym i sig som gör att den faktiskt doftar väldigt gott, lite typ nästan päron eller så. Jag gillar den här supermycket, den är också jättebillig, runt 100-lappen, wow. Och den finns som sagt i 50 och 30. Kom ihåg att ni blir solbrända även med solskydd på. Det är ingenting med brännan att göra. Men även en bränna, hur mycket solskydd den har, är en solskada. Så tänk på att inte ligga och steka i solen om ni inte vill ha solskador. Men se till att ha SPF 50. Och se till att återapplicera, för solskyddet är aktivt i ungefär 2 timmar.
En annan favorit som jag har använt ganska länge, det här är en SPF 30 dock. Det här är en spray ifrån Vichy. Och det här är deras anti-dehydration spray. Och den här älskar Fredrik också, som är väldigt, väldigt, väldigt torr på kroppen. Och jag älskar de här på mina eksem och så. Jättetrevlig. Och jag gillar också, den här är ganska lätt då. Nu kommer jag ha så mycket solskydd. Men den är lätt att spraya på och är väldigt lätt i konsistensen. Den försvinner på 2 sek. Och den är jättehärlig. Så vill man ha, det här tror jag är den enda SPF 30 som jag har i hela den här rekommendationen. Men jag tycker verkligen om förpackningen på den här. Väldigt lätt att ha med, också väldigt lätt att liksom spraya ut. Och när jag inte når riktigt på nacken och så, då brukar jag helt enkelt bara spraya. Kom åt det, jag kommer åt, sen finns det liksom solskydd där förhoppningsvis. Så this one I really like, också väldigt lätt i konsistensen. Något dyrare dock, men lite större förpackning. Nej, de här är nog lika stora förresten. Förlåt, 200 ml. Och den sista för kroppen som jag verkligen har tyckt om, och det är en ganska ny upptäckt för mig. Det är Evis Sunscreen Mousse 50. Det här är alltså för deras kropp, och den här kommer ut som en mousse till skillnad från de andra. Det som jag brukar göra är skaka, ta ut i handen, klappa ihop det så att det blir som en kräm istället och smörja in. Superenkelt, och Evi har en annan typ av patent på sin formula kan man säga. Så de säger att man inte behöver återapplicera på samma sätt som ett ordinarie solskydd. Ta det med en smula salt tycker jag. Det handlar verkligen om hur man applicerar och så tycker jag. Men de säger, de påstår, och de har säkert rätt, att man inte behöver återapplicera den. Det står, moussen absorberas och torkar snabbt efter 5-10 minuter, och det håller jag med om. Vill man inte att det ska kladda, då är det den här. Superbra. Perfekt på barn också. Båda de här två är mina favoriter till kidsen. Jag har ju syskonbarn som jag smörjer fenetiskt, och de här är kanonbra. Det är mina rekommendationer till kroppen. Till ansiktet har jag många, många fler. Vi börjar på det som är snackisen just nu. Och det är egentligen 3 stycken olika, jag pratar om dem lite i klump. Det här är från märket Garnier, och det här är deras första fluid, som är deras Super Fluid 50+. Och den här är så lätt. Alltså ni ser hur rinnig den här är. Perfekt under makeup. Älskar den här, kostar också ungefär 100 spänn. Jag brukar, den här säljer slut hela tiden, så jag länkar den på min Instagram story hela tiden. Finns den i lagen när den här videon går upp, så kommer jag givetvis att länka alla de här solskydden nere i kommentarsfältet, tänkte jag säga, det säger jag varje gång, men i beskrivningen. Den här är min nya favorit. Det här är min gamla favorit, men jag kommer till La Roche-Posay, eller gamla favorit, jag älskar den fortfarande så mycket. Men den här är helt galet bra. Och älskar den här på alla sätt och vis. Jag älskar också förpackningen, den är smidig och lätt. Och produkten är skitbra. Lämnar inte min hud igenkloggad eller uttorkad. Vilket jag tycker om. Garnier har 2 stycken till som är mer traditionella lotion-konsistens. Det är deras anti-age och anti-dryness. Jag tycker om de här jättemycket. Det här är den fetare varianten på solskydd. Älskar även under makeup, även utan makeup. Superlätt att återapplicera, lämnar inget vitt cast på huden. Jag har bara med mig ett enda solskydd i den här tror jag, som lämnar ett vitt cast på huden liksom. Och jag kommer prata om det specifikt när jag kommer till det. De här är också jättebilliga, jättebra. De är mer glowy och mer återfuktande än vad de andra solskydden i den här kategorin är. Men jag gillar verkligen det när jag är torr. Och när jag ändå har makeup och så gör det ingenting tycker jag, för att jag vill ändå vara glowy och flowy. Jag gör ändå allting för att lägga till glow i huden. Så sjukt bra, sjukt sjukt bra, tycker jättemycket om, men som sagt mer flötiga. Och det är även Apotek Hjärtats SPF 50, skitbra verkligen. Också i den billigare varianten, lätt att få tag i, det finns ju ett apotek väldigt nära de flesta. Tycker super mycket om, också som sagt den här ordentligt återfuktande, och det är ju nice. Ofta kan man ju uppleva att man blir liksom lite torr av solskydd för att de har lite alkohol, typ som de här som är väldigt rinniga har ganska mycket alkohol i sig för att de ska kunna vara så rinniga. Och för mig, jag älskar det för att jag vill att det ska sitta fint under makeup. Men ibland så blir det lite för torrt efter några dagar för mig. Nu tycker jag inte att de torkar ut min hud speciellt mycket, men jag har hört om folk som tycker det. Den här från Apotek Hjärtat är i alla fall jättehärlig, SPF 50. Och det är som sagt samma typ av lotionig konsistens som Garniers. Sen har vi Evin, det här är ju samma då i den här mousse-formen som jag pratade om med till kropp. Nej, nu la jag den på mitt knä. Ja,
Det är tur att alla mina kläder har massa solskydd på sig jämt. Även den här kommer liksom som en klump mousse. Och så brukar jag bara lägga ut den som sagt i handen och jobba bort skummet liksom. Och sen applicerar jag, lägger väl lite här den här gången då. Jag kommer ju ha 20 lager solskydd på mig idag. Men det är väl bra, vi ska ju ut i solen sen jag och råttan. Men supertrevlig, den här däremot blir väldigt kladdig. Det står att den är kladdfri, eller i alla fall den stora. Men den här är utvecklad då för känslig hud. Och det håller jag verkligen med om. Jättetrevlig på barn, den är vegansk. Står det här, supertrevlig på alla sätt och vis. Det står bara att man ska skaka den. Och en golfbolls stor klick räcker till ansikte och hals. Jag har ganska stort ansikte, eller väldigt stort och mycket hals. Så jag tar ofta lite mer. Men jag tycker jättemycket om den här. Som sagt, Evina, båda Evi är ganska nya för mig. Men jag tycker jättemycket om dem. Oj, här har jag lagt i mitt hår. Jag kan säga det att den här är helt fantastisk under smink. Den är så kladdig på huden att den suger åt sig makeupen jättebra. Och det är ju fantastiskt. Så jag skulle säga extra bra om ni ska ha makeup på er. Och det här är ett sånt här då solskydd som sagt som man inte behöver återapplicera. Utan... den liksom, det står så här. Huden behåller sin naturliga fukt utan att täppa till porerna. Den allergitestade formeln lämpar sig för alla hudtoppor och som primer under smink. Ah, de tycker till och med det. Innehåller mycket högt UVA-skydd i förhållande till UVB-skyddet. Maximalt antal stjärnor enligt Bootstar rating och PA-test. Nu ska vi se. Motverkar pigmentfläckar och för tidigt åldrande på grund av sol- och miljöförstöringar. Används dagligen, skyddar mot blått ljus och fria radikaler. Så att den här liksom skyddar mot massa grejer. Men det här har som sagt en formula som man bara behöver applicera en gång. Och det är ju då extremt bra under smink givetvis. Jag skulle dock säga att om ni är i gassande sol och solar, applicera igen, gör det bara. Gör det bara, det är så viktigt. Jag har lite kvar. La Roche Posay. Jag vet inte hur många såna här tuber jag har gått igenom i mitt liv. Räcker 50? Kanske. Det här är mitt absoluta favoritsolskydd. Den har en lika, den här är snart slut nu, jag måste öppna en ny. Den här är lika rinnig, om inte rinnigare än Garniers formula. Viktigt att man skakar de här som är så rinniga så att skyddet verkligen är det. Supertrevlig, varken Garnier eller La Roche-Posay gör ont i mina ögon. Och då har jag ändå eksem på hela ögonlocket, runt munnen och så har jag också eksem, inga konstigheter. Älskar, älskar, älskar. Jag tycker verkligen att de här just nu är marknadens bästa, det är bara så. Mitt favorit fysikaliska skydd, om man av någon anledning inte vill ha ett kemiskt skydd utan ett fysikaliskt skydd, då är min favorit från Neostrata. Och den här är supertrevlig även på POC-hud. Gud, jag kommer vara så solskyddad. Den här har alltså lite färg i sig. Som ni ser så blir den inte vit på huden. Och det är för att ett fysikaliskt skydd är vitt, för det är zink. Hon ska ligga och den här är lite färgad, men på huden utblandad så syns färgen ingenting, men det lämnar inte då heller en vit hinna. Så Neostratas är fantastiskt, lite flötigt på huden, men det sjunker in sjukt fort. Appliceras som en dröm under makeup. Jag skulle säga, jo men jag säger det nu och sen håller jag fast vid det. Garnier, La Roche-Posay och Neostrata är mina tre favoritsolskydd. Punkt slut. I ain't changing it, okej? Okay? Så den här är riktigt bra om man vill ha ett fysikaliskt skydd, älskar också förpackningen. Sedan har jag Skin Cities SPF 50 Light Emulsion. Den är mer av en lotion-konsistens men sjunker in i huden så fort, så trevlig under makeup, trevlig utan makeup. Lämnar inte huden jätteflötig utan ger en schysst, härlig, ja ett schysst härligt skydd liksom. Riktigt härlig, jag älskar också pumpflaskan, lätt att dosera, lätt att få ut, bara bra saker att säga om den. Och det sista solskyddet som jag har pratat om, och det här är det enda som jag, eller av de här som lämnar något typ av white cast på mig också. Och då alla de andra, jag kan inte garantera att de inte, alltså jag är ju ljus själv och jag har ju bara pratat med vänner etc. Jag kan inte säga helt 100% säkert att inget av de andra lämnar ett white cast på en mörkare hudtyp. Men det här gör definitivt det, för det gör det även på mig. Och det här är Ultra Sun, och de har också ett sånt här, anledningen till att jag pratar om det här är för att det här är en sån primer som ni borde ha om ni sminkar er väldigt mycket, väldigt ofta och inte vill förstöra sminket. För det här är ett vattenresistent skydd som man inte behöver fylla på. Och på min hud, nu tar jag ut ganska mycket, alltså det är ju ingenting mot ett skydd som ni får se. Men det här lämnar en, ni ser ganska tydligt att det lämnar en vit hinna på huden. Luktar lite grann kan jag säga. Inget överdrivet, men på min hud blir det lite av ett white cast.
Jag älskar konsistensen, jag älskar hur den ser ut som smink, men whitecastet är avgörande. Men Ultrasan har också färgade såna här. De har bara varit slutsålda, jag beställde ett men det kom aldrig och sen blev det restat och bla bla bla. Men det finns färgade såna här, jag kan länka det här nere också ifall det finns i lager. Men som sagt, det här är ett perfekt typ av solskydd. Jag skulle säga att Evi och Ultrasan är bäst att ha hemma som ni kan ha under makeup. Och sen så kan ni bara komplettera med det sista jag ska prata om, alltså en mist. Medan ett traditionellt solskydd är det här, det måste ni fylla på varannan timme. Men ett sånt här solskydd ska alltså räcka som ett fullvärdigt skydd hela dagen. Som sagt, jag skulle passa mig om jag ligger och steker. Men det är det som gör att den här är så himla bra då. Att det liksom håller. Och det är det de säger, det står själva på allting. Att man inte behöver fylla på. Och den är non-greasy, alltså den är inte alls kladdig. Och det håller jag med om, att den ligger väldigt, väldigt fint på huden. Och det sista jag ska prata om då är mina två stycken favoritmistar. Jag har ett billigt alternativ och ett dyrt sådant. Båda är lika bra. Det är Garnier's Amber Solaire igen, SPF 50 mist, som är gjord för att ha över makeup. Och sedan är det Meo Aesthetic, tror jag man säger, Miso Aesthetic Anti-Aging Facial Sun Mist. Båda det här är, jag ska visa er, mistar som man kan ha över makeup. Så det du gör är helt enkelt, håll andan lite grann när du sprayar, för att den, det är inte så gött att köra in solskyddet. Supertrevligt, båda har lika fin mist, de gör ett lika bra jobb. Jag skulle säga att Meso Aesthetic, eller vad man nu säger, är lite skönare. Den gör inte ont i ögonen någon gång, och den är inte lika jobbig att inhalera om man gör det nu på barn och så. Men den är också extremt mycket dyrare. Det här är en typ av produkt som alla borde ha i resväskan eller i handväskan i sommar. Det är inte ett fullvärdigt skydd, använd inte bara de här om ni inte sprayar hela tiden. Men det är ett jättebra komplement till ett sånt här typ av solskydd som är, som ska hålla hela dagen. Och det är ett jättebra sätt att återapplicera uppe på makeup och så. Du kan bara ta solskydd så här, blupp, blupp, blupp. Nu kan jag ju visa, för att jag ska ändå ut i solen snart. Ta solskydd på en beautyblender, gärna torr. Och helt enkelt stampa över din bas. Och som ni ser, det rör inte min bas, det flyttar inte min bas, det kommer inte upp massa extra. För att den är, alltså det är bättre om beautyblenden är torr. För att då, vad heter det? Då appliceras inte in så mycket solskydd i själva svampen. Men ta bara mer annars ifall det är så. Det viktiga är bara att man stampar uppe på. Och sen om man tycker att man blir lite glansig, ja då tar ni puderkompakten och bara pudrar över. Och så har ni återapplicerat SPF. Det är inte svårare än så. Så nu har jag tjötat i en goa snart 20 minuter. Jag hoppas att ni använder solskydd i sommar. Snälla, använd solskydd. Använd mycket solskydd. Beställ massor av solskydd. Tvinga eran kar, tvinga eran pappa, tvinga era barn att använda solskydd. Det är superviktigt verkligen. Och när det kommer till barn så rekommenderar jag verkligen både Evi och Garnier, som sagt, sjukt bra. Så är det, jag brinner för solskydd, jag hoppas att ni använder det. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.